Tjenare. VM-åttan öppnar. Du måste komma ut. Wow! Vad fan så har du haft för väg? Han är ju tokig! Woho! Alltså! Jag fasen, jag tror inte det var ett hopp där! Jävlar! Ojojoj! Vilket åk! Hur känns benen, Macca? Ja, det är alltid så jävla mycket träd i år. I'm all alone, I'm leave behind. Åh, vad i helvete! Wow, vilken dålig väg! Vad mycket sten! Ser ingenting bakom Alex. Ja! Ja, bra dag, grabbar.